Zlatan kommer in, Zlatan kommer in, Zlatan kommer in. Han nickar, han nickar, han nickar. Ah, ett hundtrick. Nu kommer ett hundtrick. Kom igen, Fido. Hoppa, hoppa, hoppa. Vad fan, hoppa. Hej, hej, jag är bi. Ah, här är en bra grej. Ett trolleritrick man lägger på det här. Man tar en fina lilla basen. Oh, borta, den är borta. Ja, ah, jag var där, jag var där, jag var där. Ah, en liten mask. En liten blomma med puff borta. Kolla in det här nu. Svåra grejer på gång här. Ja, det här tricket där har jag sett en gång. Wow. Va? Skit ner er. Wow. Kom. Ja. Jag är rädd för hundar. Du verkar ha tappat det helt. Vi går direkt över till juryn. Alltså Jekko, jag måste ärligt säga att av de tre nummer som du har presenterat för oss så är kanske det här det svagare av de tre. Och då är det fortfarande fruktansvärt bra. Det är så skönt att se någon som även när de är svaga är briljanta. Och med ett gott skratt förlänger livet så har du fått mig att leva till 350. Fan vad roligt. Det är ju fantastiskt, vi har två personer som är helt rätt. Först hade vi Rasmus och sen kommer du. Kanske det bästa vi har haft någonsin i hela serien. Det är otroligt. Du är helt rätt. Det som jag tycker är så fantastiskt med dig, Jekko, det är att alla älskar dig oavsett ålder. Och det är ganska svårt, men här sitter alla, liten som stor, och tycker du är makalöst rolig. Hade man fått önska någonting så hade jag kanske önskat ett litet mer, en lite mer slutkläm på ditt nummer. Ja, typ. Det var just den. Men vi gillar dig. Du är rolig.